Hallå ungdomar och välkomna till Super Mario 64 100% Race på Adrian Gamings kanal. Oh yeah. Så ja, vi körde ju ett 70 star race för några månader sedan. Nej, jag vet inte om det var några månader sedan, men det var ett tag sedan i alla fall. Jo, det var några månader sedan. Ja, det kanske det var. Och, det var typ i februari. Ja, och vi kände väl typ lite att vi borde ju köra 120 star race egentligen, va. Så ja, här kommer det. Live. 9 tittare. Stabilt, stabilt. Lucendo är i chatten, ja. Det är ju wahoo! Wahoo! Det är ganska synchronized då i där, ja, på. Vad tror du? Ja, vi startade samtidigt. Oh. Nej, nej, nej. Skitans. Easy game. Nu ska jag klara bombklipp också då. Ja, gör det, gör det. Då har du typ basically vunnit hela race. Nej, nej, nej. Vänta, var på lethal avalen. Jag är före Gabbe, jag är före Gabbe. Nej, det är det inte alls. Jo, kör ni alltid en stream? Nej. Nej, det kommer ta för lång tid, tror jag. Det kommer ta typ 5 timmar. Fyra för oss två, men Adrian vet inte, vi kommer inte vänta på Adrian, va? Nej, nej, nej. Vadå vänta på Adrian? Jag kommer vinna er båda två. Jag klarar bombklipp också. Ja, men vadå alltså, du är riktigt bäst. Ja, men det är lugnt, vi tar honom på de senare banorna, Gabbe. Det är det vi gör. Ja, jag klarar inte heller ens bombklipp, alltså. Nej. Ja, du kommer inte klara, alltså du kommer inte klara CLS, så det gör ingenting. Vad är CLS? Canonless. Mm-hmm. Just det, kommentera. Ah, shit. Kommentera vad ni är för lag. Ja. Är ni hashtag Team Tare, hashtag AdrianArmy eller hashtag GabGang? Mm. Kör ni olika versioner av spelet? Nej. Nej, jag tror inte det. Jag kör amerikanska. Ja. Och Gabbe alltså, kör jag kör den amerikanska Wii U-versionen. Så det är, eller den europeiska Wii U-versionen. Jag tror det är den amerikanska. Ja, det är. Eller så alltså, det är väl bara egentligen att side-grejen, tack och lov. Är det inte europeiska versionen fast i 30 eller i 30 FPS? Jag vet inte om det finns. Men, eller är det exakt? Alltså är det verkligen Hur kan den vara i? Fast vänta lite, det kan vara att du har rätt. Där här klarar inte side-grejen. Det beror på om det finns några mer skillnader kanske på europeiska, då skulle man kunna se det. Jag tror att det kanske finns ett one-up i Bowser in the Fire Sea som kanske inte finns på den amerikanska versionen. Ja, men då får du kolla den när du är här. Ja, kolla den då, tar den. Men jag vet att jag har den på denna. Jaha, okej. Okay. Min Star Counter ser lite annorlunda ut. Fast det är nog bara kompressionen av emulatorn också som gör att texturerna ser weird ut på vissa sätt. Ja. Och sen så är det alltid emulator, det är jättekonstigt ut. Ja, jo. Ja. Det är speciellt på 64 så har de väl problem att emulera. Mm. Koopa the Quick. Finns det inte typ Koopa the Quick i Mario Odyssey? Jo. Alltså det finns det free running race grejerna. Ja, jo. Men det är typ det. Ja. Visste ni att Mushroom Kingdom finns i Mario Odyssey? Ja. Okej, på andra gången så klarar jag det här snabbsättet. Oh my god, vad lugn. Ja. Jag klarar båda gångerna. Ja, men Tari leder ju stort nu alltså. Ja, men jag leder alltså. Chilla, jag har en stjärna. Jag har 3. Ja, shit. Men det är lugnt, det är lugnt. Jag har också 3. Jag kör ju Koopa. Alltså, jag kör ju de lätta. Alltså, jag kör ju de svåra banorna. Typ Koopa the Quick. Alltså, varför går du? Varför kör du inte Bob on Bat? Ja, varför kör du den nu? Varför inte? Du har inte Wingcap än. Ja, men jag behöver inte Wingcap. Okej. <Okay. laughs> Fan, jag klarar inte TLS, du skojar med mitt liv. Men jag brukar alltid köra Bob on Bat. Ja, noob säger ni alltså. Jag kommer klara den. Ja, för du vet ju verkligen hur man gör. Ja. Alltså, jag kommer ju klara TLS, för jag kan ju det här. Ja. Det borde jag också kunna med tanke på hur många jag har kört den. Alltså shit, vad Koopa the Quick är seg alltså. Ja, men, alltså du vet att alltså, när jag möter Koopa the Quick, då går jag typ snacka med hans startrace, sen går jag snacka med den där bomben som vill öppna kanonen. Varför det? Ah, du skojar med mitt liv, alltså. För man hinner ändå. Ja, jo. Okej, okay, det var fusk, skriver ZXQPX official. Vadå fusk? Jag klarar CLS. Någonting var fusk. Fan!
Jag tror du menar det är med slide-grejen i sådana fall. Ja, hur gjorde du den där... Både jag gjorde den. Mhm. Alltså jag behöver inte göra det, för jag är pro. Man märker ju aldrig vem som kommer komma sist när vi har trubbat. Men chilla, alltså, vi kör ju alla stjärnor, så jag kommer ju liksom gå med sen ändå. Jag kör ju svåra stjärnor. Kommer det alltså? Alltså. Ja, ja. Nej. Vi kör ju faktiskt lite längre stjärnor än oss. Så. Ja, det gör jag. Fast de längre stjärnorna som tar längre tid för honom kommer ju gå fortare för oss, man. Ja. Ja, tveksamt. Tveksamt? Det vet ju inte. Det vet vi inte. Alltså, inte än i alla fall. Shoot the island in the sky, den vet jag vilken är. Yes, jag landar på stjärnan efter Wob. Fast jag gjorde inte det, jag var inte cirkligt högt upp. Aj, aj. Oh, Tabbe är en blandning mellan... Men vad fan, jag klarar inte senast... Jag har gjort 3 försök, men jag fortfarande inte klarar den. Yes, då är vi lika nu alltså. Tabbe, Gabbo och Tare. Det är sant ändå, det är en kombination. Ah, oh, shit vad dålig jag är. Ah, är det lugnt, det är lugnt. Kommer vinna racet ändå här, det är easy. Just det, alltså. Lärde vi inte dig CLS en gång här en gaming? Jo, men alltså tror du jag kan nu, roll? Jag kan den. Ja, jag vet inte det alltså. Hur gör man här då? Okej, så. Boom. Man kan ju ändra det här spelet lite. Så är det. Okej, det finns en speedrun-grej här man gör, men jag kan inte den! Fan! Big noob moment. Jag ska också ta och köra 100 coins alltså. Oj, oj, fun fact. Adren heter egentligen Ryan och äger YouTube-kanalen Ryan Toys. Ja, det är sant. Jag måste erkänna det faktiskt. Så är det. Måste det alltså? Mm. Okej. Okay. Nej, men du har ju ingen stjärnor att ta här med ju. Skitans. Exit course får vi göra. Det är lugnt. Nej, nu förstår jag, vänta. Är det något intressant i chatten här? Min store, det vore dum huvud, skriver någon. Oj. Jaha, så kan det vara. Jag trodde Softstream. Det ville de två tydligen, men inte jag. Nej, nu kör eller vi... Ville och ville. Men... Mario 64! Ja, jag var nöjd med bägge. Ja. Alltså, Softstream, det är ju overhyped, faktiskt. No shit! Jag menar, jag det är därför vi slutar med det. Ja. Hur freaking dödar man en sån här? Jag kör ju en slide nu. Gött. Mm. Nej, inte den här sliden. Nej, var kör du Coco Mountain? Alltså, vad tar du min route? Jag vet inte. Han kör sin route, Gab. Jag bara tar det som en ära, liksom. Så tänker jag. Han gör Coco Mountain innan Womps Fortress. Ja, men tror du jag är så noob att jag behöver göra... Vad heter det? Womps Fortress, alltså. Du måste göra den. Ja, men alltså nej. Jag kommer ju köra Womps Fortress skip. Det går inte om du ska... Nej, jag dog! Nej! Noob! Hur mycket coins? Nu har jag kommit med. Med 81 coins! Yeah! Yes! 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 Nice. Ja, jag klarar precis 100 coins och red coins. Okej. Okay. Skitans! Skitans, alltså. Jag håller med. Okej, nu kör vi lite en sån här drop. Inte för att jag kan denna, men... Oj, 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 vad snabb jag är, alltså. Jag är ju snabbare än Sonic, faktiskt. Men som tur är så är den här Red, eller 100 coins väldigt tydligen snabbast i hela spelet, så... Ja, men det är snabbast. Ja, det är det. Ja. Ska man droppa pengvinen, eller? Alltså, du vet att man är ond om man gör det. Jag vet, men... Nu klarar lite... det! För fjärde försöker klara Candace, fy fan. Åh... Oh. Saftström är så ute nu, skriver Linkus. True moment. Ja, ja. Det är faktiskt sant. Mm. Så himla 2019, ja alltså. Så himla 2019 alltså. Är det inte? Alltså, ja, det är inte ens 2020. Alltså jag tycker... Alltså det är typ 2019 just nu. Ja. Vad är skillnaden? Ja, vad är skillnaden? Eller ja, jag kan komma på lite skillnader, men... Ja, det är 2020 mycket värre än 2020. 2020 är lite värre än vad 2019 är, man. Ja. Alltså, technically yes, but actually no. Ja, alltså, jag menar, 2019 då kommer i alla fall... Eller nej, alltså 2020 suger, alltså Nintendo har inte släppt ett nytt spel typ i år. Fast det gjorde de inte förra året heller, så... Jo, Luigi's Mansion 3. Jo, men alltså, inga viktiga spel släpps de. Vadå, Luigi's Mansion 3 är ju nice.
Alltså de har släppt det bästa Switch-spelet i år också, jag klagar inte. Var det Paper Mario? Nej. Xenoblade Chronicles. Åh, oh, just det. Edition. Weeb. Hur många coins finns det i Jolly Roller för dig, frågar Linkus. 104. Ja, jag tänkte också säga, är det inte 104? Jo, det är 104. Sweetie skriver hej alla pro gamers. Yo yo. Tydligen så var det man var klar med Womps. Enligt du kan. Jag tror jag var klar med. Jag var klar med Womps. Åh, jag kan ta. Oh, det här är lite interesting video game facts faktiskt. Från Linkus. Vet ni hur många coins som finns i Jolly Roger? Vi svarar på den. Alltså, du är ett. Alltså, du är jag svarar rätt på den, Adrian. Nej, gjorde du det? Det gjorde du inte alls. Nej. Jo, titta. Linkus skrev till och med. Tar har rätt. Vad sa du då? Sa du 103? 4. 104. Är det 104? Ja. Ah, yikes. Ah, ja. Adrian. Du sa ju inte det. Jo! Okej, ja, jag var så inne i Big Penguin Race då, så jag... Jag kunde inte... Ja, jag uppfattar inte det. Ja. Ser man klara den här jumpen nu? Vänta, vad säger Lukas? Att han är den enda programmeraren här? Jaha. Jag tror... Ja, Pro Gamer skrev ju någon innan, så... Han kanske trodde att han... Jaha, jag tror... Eller Pro... Han tror att han... Okej. Okay. Ja, men Lukas ändå vet ju inte riktigt. Men vadå Pro Gamer? Jag är ju Pro Gamer. Kolla, jag är ju mest stjärnor. Såg du inte vad jag kommenterade? Har du inte matcherna på dig? Ja, 7. Oj, jag har 11. Jag kör 100 coins på Cool Cool Mountain, alltså det är ju... Hallå? Den är kort! Varför? Okej, okay, så. Uh-huh. Den är hyfsat kort, ja. Vadå kort? Nej, jag kör ju 800 coins också samtidigt, så... Den är ju inte så det var kort. Dåligt val av banan att köra samtidigt, men okej. Okay. Vadå dåligt val? Jag kommer också göra det. Det är det. Nej, man gör. Jag tror pingvinen eller vanliga sliden är snabbare. Men ni är noobs. Nej, det är du som är det. Jag vet. Bam. Så ja, där har vi stjärnan. Där har vi den. Så sådana som vill se Adrian förlora stort på ett spel. De kan titta på det här racet. Mm. True. Where is hur länge ska ni spela? Frågar Lucendo. Ja, Lucendo, vem vet. Det får vi se, alltså. Det får vi se. Hela natten. Hela natten. Nej. All night long. Adrian, kommer du spela Super Mario 64 PC-port? Jag visste inte ens att det fanns en sån. Har du inte talat om den? Nej. Vad gjorde jag där? Alltså, jag fattar inte riktigt hur det är heller, men alltså... Alltså, jag tror den är typ... olaglig. Racer, är inte detta blivit en månad sedan? Nej, det var 6 månader sedan, Alkohol. Jo. Typ så mycket. Tänk att det är ett halvår sedan, what? Ja, det är lite sjukt ändå. Ja. Alltså, jag var noob. Jag långjumpar ner to my death, liksom. Nej, jag var korkad! Jag varför pratade med bombomber innan jag började med couple quick game för... Vad hände med Taras mitt? Time waste på 5 sekunder, fuck. Ja, noob, alltså noob. Och jag pratar med han igen. Okej, jag är noob. Ja, det är stabilt, det är stabilt. Mario 64 är overrated, säger Hardcore. I agree. Nej, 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 nej. Det är typ underrated på riktigt. Nej, det var... Underrated. Ja, ja. Vänta, hur är det underrated, Gab? Alla säger för att det är skitbra. Nej, alla säger att Super Mario 64 är typ det sämsta 3D-Zelda-spelet. 3D-Zelda? Mm. Ja. Ja. Okej. Okay. För det har ju verkligen någon sagt någonsin. Ja, ja. Absolut. Ja, du sa det, ja, det är sant. Det här spelet suger, för jag menar... Vilken tid fick du på Google Quick förresten, Adrian? Typ 37. det var dåligt, okej, okay, jag vet. Ja, jag fick också en dålig tid. Jag fick 33, men... Mm-hmm. Ja. Fast alltså, det spelar ju typ ingen roll, egentligen. Hur går det på Xenoblade Chronicles 2 hittills, tar det? Ja, jag har inte spelat så mycket, men det är bra hittills. Haha. Garm. Vänta, vart är jag på väg? Varför kan jag inte 8-trade coins på den här banan? Jag hånade typ Lucando för att han inte kunde det här, och så nu kan jag inte det själv. Ah, yikes. Du borde sitta och håna folk för någonting du kan själv. Ja. Så jag kommer dö på samma sätt. Hur många stjärnor har du, Gab? Snart 12. Jag har 13. Ja, P12. Jag fick precis 13, så. Jag fick precis 12. Nice.
Jag har 8. För GGB. Eller GRB. Ja, den ska inte jag göra på ett tag. Jag ska få mätt och kaffe först. Det där är smooth alltså. Uff. Alltså, nu ska jag få mätt och kaffe först. Det är bara för att du inte kan klara det där trycket. Yep, jag försökte den så här lite innan och jag kan literally inte göra det. Alltså, jag kan inte heller det typ. Jag lyckades typ 2 gånger, men det var typ bara tur känns som. Oh yeah. Linkus känns gammal nu för det var 6 månader sedan. Jag klarar det. Ah, vad du skojar med mitt liv. Hur går det på Roblox? Ja, alltså jag spelar ju inte Roblox så. Faktiskt. Tror det eller ej. Varför kan inte... Alltså jag kan ju inte den här banan. Noob. Jag är ju noob. Faktiskt. Men det är bra att vara noob ändå. Ibland. Det är aldrig bra nu. Wahi! Oh shit. Garv. Det där var ganska cringe. Har ni hört om att MT Lens kommer att göra Super Mario Galaxy 64? Nej, det visste jag inte. Vem är det? Ja, vem är det? Ja, det undrar jag också. Men det är väl någon snubbe säkert. Ja, jo, troligtvis. Man. Man vet aldrig. Alltså, jag tror det är en snubbe. Va? Alltså, varför tror du det? Man kan säga snubbe till bägge. Kan man? Man kan, ja. Ja, okay. Alltså man kan väl, men varför skulle man? Alltså, det är samma sak som att man säger dude. Alltså, dude är ju... Okej då, ja. Oh shit, alltså jag är noob, jag är noob. Ah! Nej, alltså jag är ju dålig på den här banan. Uppenbarligen. Du är dålig på det här spelet. Ja, det är jag. Vi kör väl med save states va? Ja. Som att du behöver save state till Mario 64. Ja, men Snowman's Head, den är ju jobbig alltså. Nej. Den är bullshit dock. Den är skitlätt. Ibland så funkar det så jag sparar inte. Det är ni som bara inte vet vart man ska stå. Jo, jag är ganska säker på att det men jag står på samma ställe och det funkar ju ibland. Det funkar för mig varje gång. Eller sen jag fattade vart man skulle stå så funkar det. Ja. Jo, det förstår jag. Okej, alltså seriöst, jag hatar det här spelet nu. Ja, tack så mycket för att ni kollat och... Adrian är noob confirmed. Okej, vi kör inte den stjärnan. Okay, det var ju lite... Det var ju ändå lite gulligt att du trodde att du skulle vinna. Vadå? Jag kommer fortfarande vinna. Kommer du? Jag tror fortfarande... Vad stjärna har du? 9. Jag har 14. Jag har 15. Ja, men ni kör ju andra banor. Alltså, jag kör ju långa... Jag kör 100 coins just nu. Ja, men jag har också kört en 100 coins. Så ja, det... men det gör vi också. Jag tar ju kört sin andra 100 coins. Ja, men... Så det är lugnt, jag kommer, alltså så himla snabba kan det inte vara, alltså. Det är lugnt, jag tar den här, jag kommer ta den här. Alltså, du kommer ta det här! Flashback till Rocket League-streamen där Lukende var 50 kronor. Det hände inte. Vadå, vann han? Nej. Ja, men Adrian stängde av streamen. Det var jag som tänkte donera 50. Ja, men fy fan vad sjukt. Jag stängde Adrian av. Ja, men alltså jag råkar ju så här göra ett quick outro. Ja, okej, du råkar. Ja, exakt. Mhm. Ja, du råkar, ja, exakt. Oj, jag kan inte det där tydligen. Du råkar bara trycka på den knappen som jag sa till avsluta streamen. Ja, typ. Shit happens, exakt. Liksom. Ja, för det händer ju. Ja. Shit happens. Det här går inte bra alltså. Fy fan, jag hatar den här 100 coins. Ja, den jag suger. Hatar allt. Ja, det är ju säkert. Tror du man kan lyckas få alla 104 okej, coins? Okej, det här är omöjligt. Det är alltså, den här, vi droppar man. Alltså, 104. Jag kommer få game over. Jag kommer få game over. Tänk, men, om jag missar en av dem. Kicks will work. Ja, då är det screwed. Jag vet. Då är jag screwed. Men det är jättesvårt att missa dem. Ja. Okej, det var inte ens svårt. Varför höll jag på sådär? Why am I noob? Oh, jag vet. Jag har bara ett liv. Alltså, jag har inte dött den andra gången. Same. Nej, men...
du kommer ju det. Ja, men please, please. Ja, antagligen så kommer jag dö någon gång. Du har visst dött, Gab. Du dog med några dotting coins. Ja, jo, jag har dött, ja. Jag dog först, first death. Noob. Så ja, nu tog jag wall kicks will work. Det tog bara 3 minuter. Fucker och spanaren. Stjärnan, det var ju misstag. Alltså jag kommer inte ens, jag kommer vänta med Bombs eller Worms Fortress till sist bara för att liksom gå om med sen liksom. Fast du kommer inte in när gör den då? Jo. Nej, nej, jag går med. Det kommer inte hinna. Det är klart jag kommer. Vi kommer vinna innan det. Nej, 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 nej. Jag kör ju Booze Haunt nu. Gör det? Jag kan nej. Inte köra den. Tydligen. Nej, okej. Okay. Varför kan man inte det? Du måste ha ett visst antal stjärnor. Ah, shit. Min plan gick i grus. Det här 100 coins gick jättedåligt alltså, för fan. Får väl köra den själv då. Alltså, ni har dock kört några snabba stjärnor. Alltså, jag har inte kört slida någon. Så. Ja, nej, men jag... Stjärnor, har du 10 stjärnor eller? 11. Oj. Jag har inte tagit, jag har inte tagit. Du, du är ju rakt en seger vägen på sliden nu, man. Ja, men det, vadå, jag kommer slösa typ 20 sekunder kanske, men fortfarande. Nej! Jag missade coin, så att säga. Det är ju lite jobbigt. Oj, jag missade den igen. Nej, det är uff, det är uff. Nope. Ja, men jag missade alltid den, så det är... Det är lugnt, jag är van. Ja, jag är noob. Tänk om jag skulle vinna över att ta det alltså. Det vore något. Ja, hur ska det hända? Ja, för jag tog alla 104 coins alltså. Ja, det där var dåligt. Alltså, vad fan håller jag på med? Jag kommer ha gjort det. Skynda, den skriver Marvan. Ja, men jag ska skynda. Jag ska gå om Gabba och ta det nu alltså. Faktiskt, har jag tänkt. Så, ja då. Det kommer. Nu man kör sliden liksom. Can I help? Undrar Diadin Gamer. No. Eller vad ska jag vet inte vad han vill hjälpa med. What do you want to help with? Is the question, så att säga. Ja. Alltså jag kommer fejla det här. Så säljer jag mig själv till jävla... Alltså om Adrian vinner mig på Mario 64, då... Då quittar du internet. Ska, vad ska man säga som är... Som är typ bara bullshit. Det var precis att det klarade första stjärn... Eller den där... 20 om Adrian kommer före mig... Så får han... 100 000. 400 000. Skojar du med mig? Nej, har du för sanning? Det är seriös sanning alltså, han om du kommer öva skit mycket det var. Ja, alltså jag kommer få alltså 400 000, let's go. Nu kör vi. Speedrun strats. Alltså även om jag övar det här, alltså jag har aldrig kunnat komma ikapp eller alltså. Du säger fortfarande att jag kommer komma ikapp. Ja, men jag kommer vinna, komma ikapp. Alltså ja, men de senare banorna dock, alltså det finns möjlighet för mig att ja. Ja, visst Adrian. Komma ikapp så att säga. Det tror jag. Det tror jag absolut. Nej, jag borde varit långsammare där ju. Då har jag ju sluppit den här animationen. Nu får vi se ifall jag lyckas ta... snabb text. Mm. Okej, jag lyckades inte. Jag såg det där. Det var vackert alltså. I finished the game 3 times and this is the 4th save file and I have 119. I will finish the game tomorrow. Jag tror vi är lite bättre än honom igen. Ja, jag tror också det faktiskt. Not gonna lie. Mm. Jag tror Adrian också är bättre än honom. Ja, men vadå, jag är ju bäst. Or am I? Ja, det får vi se. Actually, we are like the top 10 speedrunners in Sweden. Ja, okej. Alltså, I'm like the most alltså... popular YouTuber in Sweden too. So. Alltså, jag var ju topp 10 i Sverige på, eller jag vet inte om jag fortfarande är det på, vad heter det, 16. Alltså, ja, det borde det vara, för fan runnad. Eller det kanske är någon som började nyligen. Du fick, det var ju inte så länge som fick din tid, eller? Eller när var det?
Det var inte så länge sedan. Eller jo, det var ganska länge. Jag tror jag fick två hits på Thwomp. Kan man få det? Eller vad hände då? Nej, det gjorde nog ingenting. Vadå två hits som menar? Alltså två hits på en cykel, typ. Det går inte. Nej, jag gjorde det, men... Vadå, du gjorde det? Alltså jag groundpoundade två gånger. Men jag tror bara det blev en hit, typ, men... Jag gjorde det fortfarande. Ta race the world record holder. Jag kan ta stjärnan där i sliden, men vad fan var det? Yeah, ta race the world record holder. For 120 stars. Alltså vad fan är det ni håller på med? Ah, shit. And I am the second, you know, for the world record. Ja, det är därför det står bakom. Yes, but I play with one arm. Today. Ah, shit. I'm playing blindfold today. Yes. Oh my god, my control. I mean my yes. Okay, alltså det här är ju hopplöst. I'm playing blindfold and with the DK bongos. Yes, and I play. Oh. Alltså jag kan inte göra det här. Jag är dålig. Oh my god, oh my god, oh my god. Och okej, alltså jag är dålig. Vi vet. Man kan ordna nu, Gab, jag har 20. Jag har också 20. Dags att ge upp. Ja, jag har bara tagit, jag är på Coco Mountain nu. Och why me bad? Men jag har inte tagit Bob-oms. World record pace. 21! Jag är 16 nu! Vänta, tar det ju före dig, Kappen. Här kom det. Ja. Alltså, vi har ju haft lika många stjärnor hela tiden. Men... Nej, Gabbe var ju två stjärnor före nyss. Jag gjorde 100 coins då, troligtvis. Ah. Så kan det vara. Vänta, vilken är Shoot to the Wild Blue? Jag också 21. Du vet det... inte det! Alltså det är typ, alltså den titeln är faktiskt misleading om jag ska vara ärlig. Jag har nog aldrig shootat den. Shoot the Wild Blue för att ta den. Jag har nog aldrig gjort det. Eller jo, kanske, men jag var mindre, men jag kommer inte ihåg det sådana fall. Shoot to the Wild Blue. Adrian läser i chatten, ja tydligen. Ibland. Han subscribade ju to the channel and liked the stream. Men är good. Mäklig gud. Oh my god, jag vann pingvinracet! Oh my god, jag bust! What? How could you win the penguin race, alltså? Jag vet, det är sjukt. Vänta, är det canon-grejen? Nej, det är liksom, alltså det är typ... Hur ska man säga? Alltså det är typ den där man kan göra en wall jump upp. Oh, är den? Men varför gör du så? Va? Varför? Det är meningen att man ska använda... Jag tror det är meningen att man ska använda kanonen för att ta... Jo, det fattar jag ju, men alltså... Vem gör det? Ja, ingen. Och det är inte ens Wild Blue, alltså det är ju mot stjärnan. Ja. Försökte du inte med C eller så hade den gaming? Ja, men tror du jag kan det? Alltså det går bara snabbare för mig att bara göra det. Noob! Ja, alltså nej, jag är inte noob. Noob. Och jag missade stjärnan, gjorde jag visst nu. Göra? Varför gjorde du inte? Är du noob eller? Jag var visst noob för jag missade stjärnan med min long jump. Oh my god. Du är bra. Ja. Det är lugnt, alltså kolla här. Det är de senare banorna jag kommer liksom storspela. Linkus har klarat Mario 64 en gång, skriver han. Jaha. Okej, okay, alltså vad gör jag? Alltså, Hur många gånger har vi klarat Mario 64? Alltså, om man räknar med 16 stjärnor så är det ju, alltså, mer än 100 säkert. Nej, jo, det är nog mer än 100, jo, det är det väl, eller? Mer än 50 i alla fall. Ja, lätt. Puh, alltså, jag är ju dålig. Jag klarar Penguin Race at what? Nej, det måste, alltså, vi har gjort väldigt många 16 Star Runs, alltså. Fast inte så många, okej, okay, jo, men det är där ändå. Hur kan jag bara vara 4 stjärnor efter det? Det känns weird. För det, du har tagit så snabba stjärnor som inte vet att... Alltså... Tvärtom då. Vi har typ tagit
Eller vadå fyra stjärnor efter oss? Eller jo, det är det kanske. Typ. Fyra stjärnor, eller tre stjärnor efter Taurus nu. Eller han ska ta sig. Men du har ju kört Coco Mountain, den är ju snabb. Vi har inte gjort klart den än. Men jag har inte ens kört, vad heter den, Womp's Fortress än. Eller jag håller på med den just nu, så jag menar. Ja, det kanske är därför du tar ikapp just nu då. Ja, förmodligen.